Nossa, que legal. Renovada. Vídeo. Câmera. Hai, sono fiera, mia non è. Mia, dai, sono fiera, non è. Moglie, lei sono fiera. Uè. Dio, mi chiede. Se no, ma fuori... Devi che non hanno molto. Se bort, match me. Vore Vilma, vore Molli. Vore Silva. Sam. Ja. Vad menar jag? Ingen skillnad. Jag tar en krig och du hoppar fort. Jag börjar köra med egen bil. Varför blir vänlig som en viss som fucked up? Sita. Ah, Infernus. Ta Infernus bara, det kommer funka inte. Det kommer inte på andra sidan. Jag har en sån här bookmarks-race, det kommer inte på andra sidan med det här Infernus. Och för långsam. Un pull. Sto. Un pull. Move it. Hej då. Hej Nils. Hej Nils. Bort. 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 Lucy! Här är samma sida. Samma sida, jag vet inte hur jag har. Samma sida jag har. Oj, oj. Tala. Jag gasar. Jag bara gasar på. Jag vet inte bara med samma sida. Samma sida. Jag sa det med ett skriv. Men jag ser... Det är inga stress-face. Det är inte stress jag har. Åh, det här är stress-face. Det här är stress-face. Det här är bara stress-face. Det här är stress-face. Och stress. Jag stressar mig först. Jag stressar mig först. Jag Sen går det inte online här på.
자, 오늘 아이랑 그 말씀을 하고 이 말씀을 하고 이 말씀을 하고 오늘 또 트위긴 오늘 또 트위긴 나 트위긴 비는 우크레레야 마크스 툴 나 툴 보아진 거야 나 툴 보아 으아! 맞든 술 맞네 없어 없어 술 맞네 없어 술 맞네 없어 술 맞네 없어 어 Mina, 로크사한테
Sono stressato. Mi ossesso. Guarda tu che sei. Ho preso come ho i eget, vad heter det? Transformer ska man ha. Och pressa också. Fläskfilé. Fusk! Jag följer med. Jag är förkyld, jag kan åka. Match me. Jag försöker bli en av de här kinderna. Here we go. Move it. Jag ska först. Musik är för sig. Move!
move, sa jag. Jag sa move! Äntligen. Sådär. Kom nu. Här har hon kvinna. Mästarmodern. Mästarmodern. Ja, vi måste köra, aliens survivors. Alien survivors. Jag skiljer dig alla i vajtarna. Se och lär dig hur man vinner. Hej! Nej! Bort! Bort! Var? Kom hit! Vi stannar! Vi stannar här! Stanna! Stanna igen! Vi hel... Vi stack, eller pojka? Stack, eller pojka? Sakli pojka, skit. Kom, kom hit pojke. Vad knäffar? Skit! Skit är det. Nej! Åker ut! Bosen har gått ut. Fan! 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 Nej, skit där. Ja. Vad var det? Sissi. Först. Ta så fina. Man ska vinna. Så ska man komma först. Hatrasist! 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 Två
Tål det var sist. Tål det var sist. Tål det var sist. Nej. Hata att förlora. Tål det att förlora. Ta bort den från det här hållet. Vad först är det? Ja, det har också blivit. Blockar massor för folk igår. Seriöst, folk blir väldigt bra för mig. Det är väldigt fint. Långt efter. Det var första tiden när vi bara åker ner på den här kanten där. Kantsjävel. Så var sist där igen! Tror du var sist där igen? Ska vinna! Vinna annars ingenting. Plocka honom. Lätt att svänga. Vilma, Vilma, Vilma. Jag inviter dig här. Jag måste invita mig. Jag har dig på listan. Jag har en surbel. Jag ser en surbel på listan. Det var fel. Du var fel. Jag har ett kul race med bilar. Jag har ett kul bilrace. Det är långt till 600. Mens. Ja. Ja, det händer dock. Ja. Ja. Klar med den, det är motorcykel. Sprank! Det är sprank på trycket. Sprank på trycket. Woohoo! Kör för mig. Fitta vad ser jag. Move it! Varför ska du hålla fort för? Kör fort där då! Gasa! Satan! Fan, nu kör på dig!
Don't have that. You're going first to Martin. See me with the girl. Marty. Marty, Anna. Here. Mum. Mounted up. Shall I eat fast or strong? Non devo credere, non devo credere della filata, non so che era. Non devo credere della filata, non so che era. Sono felice. E beh, altri che era. Come stava io? Samba. Sì, è musica. Sì, è musica. Simone! Va! Ehi! Igreis. Non prese rumpa. Lata futter es leo, sorry.
Ja, ja. Przejdę na noc. Ich bin satt, Christine, heißt. Schubst mal gar nicht. Warte mal, was sind die Preps? Preps, die Dage. Det är det. Ja. Men jag prövde i flera dagar, så tar det typ 15 minuter att göra häxan. Joina mig! Joina mig! Jag hittade inte gärna så. Men liksom. Hittade en valg, Cruiser. Hot pink. Hemligt.
Hej då! Ja. Halvår. Somras, sin somras. Nej, nu blir det. Busreis. Rundreis. Kör först då. Också snö. Också är det snö. De också har. Också snö. Thank you.
driftbilen går inte att köra framåt liksom. Så. Thank you. Jag hittade inte min minister. Jag hittade inte någon av min minister. Det var online. Idag. Skriva lite. Inmärktesrum. Får jag vara med partiet? Rumpa, så. Cab. I'm Bessa. Molly is in. Det var inte bara recent last bit. Rumpa.
Yes. Huh? Got it. Juliet! Juliet! Hey, what from last job? From the last job, the phone got out in my Yoksa Yoksa ne? Sıkılma ergalık ya. Sıkılma ergalık ya. Kung ibalan. Tamam, şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum öyle. Thank you.
Ta kufa, kufas. Demolition derby. It's all coming. It's all coming. It's all coming. It's all coming. Cocks up. Meeting at 8 at least. Party, foot. Måste in på party fort. Ja. Tack så. Cigar. Roger. Cigar. Chupanska cigarrer. Så är svenska borta. Det är blackjack här. The high limit table här. The high limit. The high limit table här på penthouse. High limit table penthouse. Därför kostar $1,000. Vad sa man bara? Kör bara. Molle. Jag har gjort det en kylskåp, ljus.
Rumpor står. Rumpor står. Rumpor står. Åh, det gjorde Ordning, ordning, tusen. Över i det står. Rumpa stress. Läx. Måste jag göra. Ska basta. Basta, ta med mig. Nej. Vänta på mig! Rump, rump. Stål. Här är det. Nej, det är fel! Hur är det då? Rampasle. Basta. Ta med björken. Åh! Du. Jag är på väg in. Åh! Tuttar. Men Kjell.